Vi kommer att ta oss! Nu är vi på tur till byen. Det är söndag idag så ingen buss går. Vi rakk inte den ena bussen för att den här känns som Åsa! Se hur nära den var. Klokka er 3:10. Så jeg skal da ha en vlogg i dag. Startet litt sent. I dag har jeg egentlig bare våknet sånn 1:30 til jeg husker ikke. Så har vi egentlig bare... våknet ganske sent. Så har vi bare ordnet oss og spist og sånn. Så kom de her skapningene og Ida overnatt hos meg. Så nå skal vi til Glassis eller byen eller Moloen eller noe. Så vi snakkes da. Ha det! I was doing just fine before I met you. I drank too much and that's an issue, but I'm okay. Hey, you tell your friends it was nice to meet them, but I hope I never see them again. Maria, vi ska in i sängen, kom! Now embrace your heart. City in a broke down car and 4 years no calls. Now you're looking pretty in a hotel bar and I can't stop. No, I can't stop. So baby, pull me closer in the backseat of your Rover that I know you can't afford. Like that tattoo on each shoulder. Pull the sheets right off the corner. Jeg delte godteri med han. Kommer du og sitter der, sånn varme? Nei! Ja, det er snille. Du kommer hyggelig. Cheers!
Det, det betyder ost. Vi ska hem, vi har... Jag har varit där ganska länge och inte gjort så väldigt massa. Ja, vi har varit på Moloen och så har vi mött en sån här... Vi mötte en sån här... Eller har det fyra som ville gifta sig med Maria? Så... Nu ska vi få hem och så ska vi... Jag vet inte vad vi ska göra nu, så... Jag uppdaterar dere. Nu är klockan 10:07. Jag är så god beskyld att jag tar som en person. Nej! Erik! Det är inte med på filmen. Nu har jag alltså en dratt och jag har spist pizza och jag vet egentligen inte planen för senare idag. Det är liksom vanskligt för enten som ska jag möta en person eller så ska jag möta en andra person och det är lite sån vanskligt och vi tycker med det jag ska möta eller om jag bara ska vara hemma, jag vet inte. I fin ut av det. Ja. Yeah. You shouldn't be fighting on your own. And if you feel you're sinking, I will jump right over into cold, cold water for you. And although time may take us into different places, I will still be patient with you. Nu är klockan 9:10. Vi har gjort väldigt massa idag. Nu drar jag bara över bilden till mackan. Gansern är från Urban, någon lurt. Så det är egentligen det jag ska göra resten av dagen. Jag sitter och inte gör en skit. Och så ska jag lägga mig tidigt förhoppningsvis. Så. Så nu har det blivit ganska sent. Jag ändå upp med bara bli hemma ikväll. Jag tänkte att jag ska avsluta vloggen nu för att jag ska lägga mig. Så tusen tack för att du har sett på. Gärna in en tommel upp och subscribe på kanalen min. Hoppas du likte videon. Vi snackas. Natta.